fucking directo. Playing your harness in the alpha. Klart. Gör så. Vänta, rakt fram. En ute. En ute! En ute! Ja, vänta nu. Sorry. Sorry, jag var tvungen att klara bössan. Han är ute, han är ute. En tredje fram mot mitt fort. Japp. Och de får förstärkningar. Bakom fortet i fortbrynet. Han är ute, han är ute. Gula huset. Rakt framför bussen, gula huset. Fienderna avancerar! Fort är framför bussen! Ser de? Jag lever. Nej, vi respawnar inte nu. Det är bara ett safe zone. Mer eller mindre. Hit.